Ja. Hjälp Sebastian att roa henne. Ja. Jag är kärlingen. Ers majonnäs. Han. Jag vill höra min Ariel skratta igen. Oroa er inte. Vi är ett skämt. Jag är den roligaste hon vet. Och inte bara till utseendet. Tur att vi slipper roa honom. Ja, du. Ariel, vi måste prata. Det är bra att vara allvarlig i skolan, men det betyder inte att du alltid måste vara allvarlig. Jag gillar att vara allvarlig. Säkert? Inga lekar mer? Nej. Inget mer bus i klassrummet? Nej. Inga glada gapskratt åt gamla tokiga Klasa Sebastian? Nej. Det går jag inte med på! Ariel, berätta nu. Jag har kul, men inte du. Fast jag försöker att jag kan. Man måste skratta. Havets alla djur är med. Alla gillar vi att le. Ännu lite bättre är det bara att skratta. Lite, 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 pins och lite ha-ha-ha. Och det känns i hela magen. För att lite, lite, pins och lite ha-ha-ha. Är någonting som känns bra i den dagen. Havet har ett härligt gung. Passa gammal eller ung, så passa på att vara med och sjung. Och när man får skratta, ingen snack, det här är bäst. Kom bara någon som var vår gäst. Är det liv vi gillar mest? Och då får vi skratta. Lite, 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 så lite, ha, ha, ha. Och det känns i hela magen. För att lite, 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 så lite, ha, ha, ha. Är någonting som känns bra hela dagen. Och när man får skratta, lite, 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 så lite, ha, ha, ha. Och det känns i hela magen. För att lite, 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 så lite, ha, ha, ha. Är någonting som känns bra hela dagen. Det är toppen, känns i kroppen. Ifrån tårna upp till knoppen. Och när man får skratta. Vi får börja reparera med en gång. En likadan stöt till så faller hela palatset. Oh, det avgör saken. Jag måste ge mig av. Ariel, vänta. Var ska du någonstans? Jag vill vara ensam. Kan du vara ensam med oss? Nej. Jag måste resa bort. Jag har något allvarligt att tänka. Nu är du så där allvarlig igen. Snälla, lita på mig, okej? Hon gör det faktiskt, utan oss. Lita på mig, sa hon. Ha! Vad skulle vi vara för vänner om vi gjorde det? Kom nu. Vart tror du hon är på väg? Jag vet inte. Men vad det än är, så ska vi hänga fast som små iglar på en stor valbuk. Thank you.
min hjälp. Sen vänster. Det här är allvarligare än jag trodde. Stället som Arne ska till. Ja, jag vill inte skrämma dig, Blunder. Men Abrakadabra är fullt av hemska fiskar som förtrollar alla som vistas där. Tack för upplysningen. Håll utkik efter trollfiskar, Blunder. De blir så glada om de kan förtrolla dig till något. Ni rumlingar, jag tackar, ja. Hoppas de stannar på lite magi. Vilken sorts magi gör de? Hemsk magi. Ha! Vad vill du säga? Tänker du äta upp mig? Inte så bra som de andra blåsfiskarna. De är överkrigade.
klass. Jag är underklass. Så du förstår, jag är förstås helklass. Ariel! Ariel! Blunden! Sebastian! Ni hittade mig! Ja, men ett par magifiskar bytte våra röster! Nu ser man det på när bubblorna kom. Först blev Sebastian en jättehaj. Sen blev jag en mördarval. Sen blev jag en jättebläckfisk. Och jag blev en knölval. Sen varandra. Så jag är en fisk. Och han är bara ett skal av sitt forna jag. Så förfärligt. Och bäst ändå. Min nos kliar och fenorna är för korta för att klia den. Tack, blodet. Om jag kände till en magiker mäktig nog att befria dem från förtrollningen. Glöm då bort mig. Jag är bara näst bäst magiskt sett. Vem vet? Har du provat? Okej. Kör en vind. Är du? Du? Jag vill inte gräva bubblor hela mitt liv. De är i alla fall.